Hej, jag heter Cornelia Brunasso och jag jobbar som personal shopper här på Stor & Storcenter. Våren och solen är här och då är det dags att fräscha upp klädskapet. Denna skinnjackan ifrån märket Deadwood är superfin. Den är lagd i recirkulerat skinn och alla jackorna är unika. Så du behöver inte vara rädd för att träffa på någon som ser likadan ut som dig. Klassisk denimjacka från Levi's är helt inne även denna säsong. Det här är en redesign från tidigt 70-tal och superfin. Något som finns i alla butikerna just nu är bomberjackan. Försäljer färger, material och prisklasser. Och den här tycker jag är superfräsch färg nu till våren. Vill du vara lite mer pyntat så är denna lite army-inspirerade blästen från Hugo Boss ett bra tips. Har även snörning i midjan som är en lite rolig detalj. Och är lika fin med en hoodie under som en skjorta. Denna kåpan är ett bombersäkert tips. Den passar till alla anledningar och vare sig det är vår eller höst så är du rätt klädd med denna. Det var någon tips här från stylingrummet. Vill du få mer inspiration, besök vår inspirationsblogg eller ta turen inom Stor & Storcenter.